Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Vi lämnade Öckerö i augusti och gick genom Kielkanalen vidare mot Nederländerna, där vi via Nordsjökanalen gick ut mot Engelska kanalen, som vi nu lämnat. Vi fortsätter vår färd djupare in i Biscaya. Det har varit en fantastisk resa som lämnat stort avtryck. I förra avsnittet lämnade vi Benodette och gick vidare via Concarneau till Trinité-sur-Mer. I det här avsnittet ligger vi en vecka i La Trinité-sur-Mer. Det blir båtfix och utflykter innan vi seglar till en av de mest klassiska och mytomspunna hamnarna när det gäller segling, Les Sables d'Olonne. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Också kanon om ni vill hypa. Härlig morgon idag. Inte så mycket vind än. Det kommer nog. Mysigt med lite säckpipa så här på söndag morgon. Vi skyndade oss bort för att se vad det var som pågick. Det visade sig vara irländare på besök. Riktigt häftigt med säckpipamusik. Ute på lite promenad i La Trinité-sur-Mer på smågatorna här i byn. Det är riktigt coolt. Liten kvällspromenad här ute på piren. Det finns ju lite båtar att titta på här. Den här 37 meters trimaranen. 90 km i timmen. Ja, det var maxfart då. Sen var det ju ett tag sedan vi hade båtfix på gång. Det har ju visat sig att det rinner ner vatten i båten här. Och det kommer från den här genomföringen. Däckgenomföringen. Och det beror på att den inte har suttit så bra. Den är inte tätad som den ska. Så då blir det inte så bra. Jo. Där kom den. Oj. Ja, du ser ju vet. Det blir så när man inte gör saker riktigt som man ska. Som de inte har tätat av heller. Så det är så dåligt gjort, va? Men det här tar vi bort och så på med lite butyl. Så blir det bra. Får först tillverka ett mothåll av en IKEA-skärbräda. IKEA-skärbrädor är alltid bra att ha. Man får ha med sig några stycken. Mothållet ska sitta under däck så att vi kan dra genomföringen ordentligt så att det tätar. Jag städade där i morse. Och så blir det båtfisk. Så är det. Vad får man göra då? Då får man städa igen. Ja. Vilket håll ska återtexten vara på, tycker du? Det är bra om den är från land kanske. Så. Så där. Det står ju water. Så där. Nu har vi ordentligt med butyl här som kryper ut. Så ska det täta ordentligt. Det blir fint det. Och så ska man dra de här. Så ska de här sitta snyggt också. Så de sitter i linje så runt. Så. Så. Klart. Nu är det nog klart, tror jag. Vi testar imorgon. Imorgon. Kolla så att det är tätt. Yes. Lite mörka moln på ingång här. Jag har ingen riktig lust med. Vi ska på utflykt imorgon. Morgonen efter var det dags för en liten utflykt. Nu fikar vi. Ta en liten paus. Var är vi då? Vi är inte 100. Vi får nog jobba lite på navigationen på land, tror jag.
Och jag är på väg till Quinon. Quinon, ja. Nu är vi i Quiberon. Här ute gick vi för några dagar sedan. Rundade udden här vid Quiberon och sen in till La Trinité-sur-Mer. Där, nu är det kasino på gång. Pia, hon är på hugget. Tyvärr hade vi inte våra pass med oss, Härligt ljus det blev. så det blev inget kasino. Där ute ligger Belle-Île. En sån här semesterö. Quiberon verkar vara en riktig semesterort med kasinon och restauranger. Kommer Jonas här glad i hågen. Och varit i fiskeaffären. Det ser faktiskt väldigt dyrt ut. Nu har vi riggat. Det ser dyrt ut. Det blev dyrt. Kan jag säga. Ja. Rulle. Ett gäng bobblers och lite läckfisk och sen en lina och så lite sån här lekare. Ska du fånga fisken nu då? Ja, det kommer bli jättestor tonfisk. Det hoppas vi. Det blir jävligt dyr fisk. Det är billigare att köpa den här affären. Jopp, kan man säga. Ja. Sen var det dags att hinna med bussen hemåt. Går inte så jättemånga bussar per dag. Lite regnig dag idag i La Trinité-sur-Mer. Går bort till båttillbehör och fisketillbehörsaffären här och ser om vi har lite grejer till fiskeprylarna jag köpte igår. Jag ska ha lite backing och sådär. Så får vi pyssla lite med det idag. Hej då gumman. Hej. Hej då. Cykla försiktigt. Ja, Jag åker och handlar lite. ja i Ploharnel på Super U. Det blir ett första break i Auray på väg till Vannes. Liten paus. Auray. Bobby Vant. På väg till Vannes för att hämta en Starlink. Jag har bestämt dit. Så bra pris där nu. Men det blir riktigt varmt här. Nu är vi ute på franska landsbygden här. Här har jag aldrig varit kan jag säga. Ja, härligt. 4 kilometer kvar. Den är 11:25. Vi åkte klockan 10. Så det är på minuten vad Google Maps sa att det skulle ta. Så det är ju riktigt bra. Vi vill bara låsa cykeln och gå in och hämta grejerna. På vägen hem tog jag en avstickare i Auray och cyklade igenom de äldre delarna i staden. Riktigt mycket gammal historia. Ner till den gamla hamnen. Hallå? Den där fiskaffären då, den öppnar ju inte för 1:15. Naturligtvis. Nej. Men så jag väntar, jag tar väl något litet att käka här tror jag. Vet inte hur gammal staden är, men rötterna går långt tillbaks. Bland annat var Benjamin Franklin här 1776 för att söka stöd från fransmännen. Fick bli lite crepes till lunch på en schysst restaurang. Och sen vidare för att leta efter fiskeprylar. Yep. Vi väntar lite. Affärerna i Frankrike var ju stängt mellan 12:30 och 14:30. Fick tag i det jag skulle och sen bar det av hemåt i full fart. Börjar närma mig havet igen. Och sen bron över floden Krach till Trinité-sur-Mer. In till marinan och lämna tillbaka cykeln jag hyrt. Skönt att ha en elcykel för 6 mils tur. Sådär. Nu är cykeln tillbaka lämnad och så har vi en Starlink och så lite backing till rullen till hans fiskespett och några drag blev det ju som vanligt. Så nu ska vi tillbaka till båten och Pia, se om hon har handlat idag. Ja, vinden har vänt nu så nu får vi den rakt i snoken här.
Vi får se vad det gör med vågorna in här, men det ser inte så farligt ut. Det har blåst så här en stund nu. Så att... Där är hon. Pisslar lite. Se om hon har gjort sina sysslor idag. Hej! Va? Jag såg att du inte såg att jag kom. Men det blev inte så mycket guppigare, va? Jag tror att sjön skulle bygga, ja, men det är väl inte så farligt det här. Ja, jag tänkte jag skulle filma lite. Men då ringer ju Ronja liksom. Så då får jag ju vänta. Hon har fixat... Det är vår största fan. Ja, nästan. Hon har fixat 30 nya fan. Eller vad heter det? Följare. Är det hon som gjort det? Så, lite bläckfiskar. Ja, men det är klart. Olika slag. Absolut. Skulle inte han sluta? Backing, flätad, Starlink. Lite unboxing här nästan, tror jag. Kanske hade behövt någon adapter av något slag. Men det får vi se. Fäste. Den var ganska rejäl ändå. Och så en kabel då. Ja, det kunde man gett sig fan på. Ja, får vi skaffa någon form av adapter. Vi har ingen inverter i båten, så vi kan inte köra 230 när vi är ute och seglar. Vi vill försöka lösa det här på något sätt. Det finns ju adapter att köpa för 12 volt. Jag trodde det var USB-kabel, men det är det inte. Så vi får köra 230. Det handlar jag. Oj. Oj. Coolt. Då får vi köra igång den ikväll sen då. Nej, jag tänkte ju sätta den ovanpå radarn. De var högt där uppe? Ja. Får du fästa den där då? Ja, men man får ju göra ett fäste åt den. Men var det bra med elcykel eller? Ja. Men hon sa ju, visst var inte säker på att batteriet skulle räcka. Ja. Så körde vi på ekonomi dit. Och då hade det tagit typ 15-20% av batteriet. Där då drog jag på boost. Jag har inte suttit batteriet ändå liksom. Dags att rigga spöt med backing och lina. Det blir totalt 550 meter. Ska väl räcka åt en rejäl tonfisk, tänker jag. Så där, allt klart. Då väntar vi på nästa seglats och att vi förhoppningsvis kan prova grejerna. Ready to go! Det här blir fint det. Jag har haft lite guppigt här nu på morgonen. Men det börjar väl ge sig så smått. Nu är det fredag kväll här i La Trinité-sur-Mer. Med lite underhållning på huvudstreetan. Jag har gungat lite idag, suttit ner och jobbat här i båten, men det börjar lugna ner sig. Vi ska gå ut och göra byn sen. Eller hur? Stritan ska vi göra. Ja. Fiskhandeln ligger precis bredvid hamnen, så att det är bara att knalla dit och köpa det man behöver. På lördagen tog vi bussen till Auray, gick omkring i stan ner till hamnen och hade det riktigt mysigt. Sen blev det en sväng in på en ostronbar. Var hamnar vi nu då? Jag hamnar på en liten ostronbar. Ja. Oj, inte lossar det. 6 ostron och ett glas muscadet för 90 kronor. Det är ju helt okej. Det där är mitt. Jag tar lite bröd eller? Vilken morgon. Söndag morgon. Sista morgonen innan vi ska gå. Jag märker att det börjar närma sig springtide. Det är lite större skillnad på hög- och lågvatten nu. Så att
lägre än vad det varit tidigare. Det är roligt att åka omkring i de franska hamnarna. Man får ju se lite andra typer av båtar. Det är helt klart. Och hela masten där sitter ju bara på en liten axel. Så den tiltar ju åt alla håll och kan vridas. Ja, söndag kväll. Imorgon ska vi gå, så det är dags att börja fixa i ordning båten för avgång. Det är en del som ska göras. Så vi hade ett litet haveri här med Bauhaus dunkar för någon vecka sedan. Så nu åker de här billiga dunkarna. Vi har köpt några sådana här Scepter dunkar nu istället, som ju är liksom långseglarnas go-to. Så tanken är att tömma de här Biltema-dunkarna nu då. Och så kan vi köpa riktiga dunkar. Jag har köpt några Scepter då, som sagt. De här gula dieseldunkarna. Och så blir det fler av dem framöver. Kör med en enkel sån här bränsleblåsa. Bara kolla så man har den åt rätt håll. Flow. Vilka rätt riktning. Och så kör vi ner den. Dieseltanken. Vi har kört en hel del värmare nu sista veckan, så att det har väl gått lite diesel. Då ska vi ha tag på vår lilla slang här. Och den har vi där. Mycket bra. Så där. Då är vattnet påfyllt och dieseln är påfylld och vi har slängt alla Biltema och andra typer av dunkar. Nu har vi bara Scepterdunkar. Bra. Och cyklarna är nedpackade. Pannkakorna är gjorda. Pannkakorna är gjorda. Det är städat. Mm. Nu håller jag på med mackorna. Ready to go. Jag ska bara jobba färdigt lite då. Det är det sista kvällen i La Trinité-sur-Mer. Det har varit väldigt fint här. Det är fullmåne på gång några dagar här. Så att det är lågt lågvatten och högt högvatten. Lite mer ström. Vi planerar att gå vid 4-5 tiden imorgon bitti för att få rätt ström. Och inte för mycket vind, och framförallt inte vinden emot oss. Så allting är preppat. Och planen är att gå till Sable d'Olonne då, eller mot Sable d'Olonne. Så hoppas vi att vi kommer dit. Tackar. Flytväst. Och flytväst. Nu är vi på väg. Försovning igen. Inte så farlig då, en timme. Nu är klockan 5:30 på morgonen. Vi ska dra oss mot Sable d'Olonne. Det blir nog varmt. Jag tänkte vi lägger ett spring ut dit. Så, Det är kortare. va? Ja, så kort. Ja, så kan jag... Kollar kylvattnet och sen lite funktionstest och bogpropellern när det är lite tajt här inne. Vinden i sidan här. Så vi har lagt ett spring
tamp från aktern till bryggan på den sidan. Så att vi kan ligga på den. Det är ganska tajt framåt här. Till den andra båten. Så att det är planen. Vi ligger med motor på springet i aktern. Det gör att vi kan plocka ner fändrarna och ta in tampar innan vi lämnar bryggan. Och att man kan ta det lugnt och hinna med lite kaffe också. Det ligger ju en tamp uppe på våran där så att får se till så inte den kraschar sådär då. Så jag måste av och hålla på. Mm? Vad domar bäst? Mm. Ja, den är lös, det har jag kollat. Men bara så att den inte trasslar sig där. Så du får hålla spänn på den och så dra hem. Ja. Då är det bara förtampen kvar och så akterspringet. Pia släpper förtampen och sen lägger vi på mer motor och så släpper vi aktern. Då är vi på väg. Så, ut i mörkret. Det gick ju bra. Det gick inte. Jag tycker att man kan ta tampar och fandrar när man ser något. Du ser inte ett jävla Ja, ut men där. får jag den då? Ja, jag ser ingenting för det. Nej, men det är mer att det är mörkt alltså. Ja. Jag vet vad detta var. Då ska vi se, då går vi på vind här då. Japp. Du kan börja så snart. Då kan du sätta fast skotet igen då. Du ser inte ett jävla skit vet du. Jag ställer mig fram. Vill du ha lampan eller? Jag vet inte. Ja, det kan jag nog behöva. Inget man krånglar. Ja, säg inte så. Den tar jag. Ja, okej. Jag ser inte alls. Ja, bra. Jag är mest orolig för fiskebojar nu. Det kommer till proppen här inne. Jag ser inget framåt. Va? Du ser inget framåt. Ja. Fart i botten här utan där. Då gör vi 6 knop. 6,5 knop. Ut från La Trinité-sur-Mer. Jag hoppas vi inte har för mycket fiskebojar och grejer här framför oss. Än så länge ser det ut som det går bra.
Revisoren. Hej då! Trinity, Surmer. Vi klarade oss undan fiskebojar och annat och kunde segla in i gryningen. Det blev en helt fantastisk morgon. Det blåste sydvästlig vind, gick med ett rev i storen och förseglet lite revat. Blåste cirka 8-9 meter per sekund med 12 upp i byarna. Vi fick parera några båtar när vi gick förbi farleden. Vi går för motor en liten stund här nu. Vi ska runda ett kap här. Ile de Noirmoutier heter det. Där ska vi gå runt. Så är det lite grundflak runt omkring och så har vi haft strömmen mot oss som har tryckt oss in så att vi blir tvungna att antingen får vi slå och kryssa oss igenom, men då kommer vi fram ännu senare. Så att vi går för motor 20 minuter här, kommer runt hörnet. Vi har tagit ut ett rev i storen här. Så får vi förhoppningsvis lite fart. Så vi kommer fram innan mörkret till Sable d'Olonne. Det hoppas vi på. Annars har det väl flutit på ganska bra. Vi rundar ju en vindkraftspark här. Jag tittar lite noggrannare sen. Jag tror man faktiskt får segla igenom dem där. Så det kommer vi nog göra i fortsättningen. För hade vi gjort det så hade vi nog sparat ett par timmar här. Innan vi har fått kryssa här och inte gjort mer än en 5,5 knop. Någonting sånt där. Ja, det viftar bra i seglen här nu, men som sagt. Det är 1,5 distans kvar. 1,5 distans. Ett par minuter kvar. Sen har vi passerat grynnan här. Grundpartiet. Så kan vi börja lägga över. För klockan 1 alldeles snart här. Så kan vi lägga över och gå österut då. Det är lite märkligt med Biscaya. Jag liksom känner mig lite förvirrad sådär. I och med att vi seglar österut först. Det känns som vi borde gå västerut. Men vi seglar ju längs norra kusten och så ska vi österut och sen blir det västerut igen då. Men ja, det är lite... Min hjärna har lite svårt att greppa det av någon anledning. Så nu börjar vi lägga över så smått. Ja, det har varit lite segling här nu de sista timmarna. Ingen fart. Ligga på kryssben. Det är inget roligt. Så behöver vi lägga över 10 grader. Får lite vind i seglen i alla fall. Så slipper det skaka så. Så, nu lägger vi ju växeln här. Börjar vi få lite tryck i seglet. Stäng av motorn. I med backen och låsa propellern lite. Så där. Då så. Det var skönt. Nu seglar vi igen. Ja, och så kommer solen. Au, nu blir det världsklasssegling direkt. Ja, lite delfiner och valar och sådana grejer, späckhuggare och... Nej, det vill vi inte ha.
Ja, det kan nog vara. Ja, vi börjar ju närma oss. Då ska vi bara se hur strömmen går. Den går fortfarande i norrut här. Den trycker oss upp mot land liksom. Det betyder att vi måste hålla ut och då blir det kryss. Värdelöst. Men det kanske vänder. Men nu gör vi i alla fall 6,5 knop ungefär här. Så att, det känns väl ganska bra i alla fall. Blir det bra så här eller? Eller lutar det för mycket? Lutar det för mycket? Ja. Vad skönt att vara här inne då. Dags för lite pannkakor. Det blir fint. Vi gör ungefär 6,5 knop trots att vi har en knops motström. Så det känns helt okej. Solen börjar röra sig ner mot horisonten. Vi kör lite ljudbok för att fördriva tiden så länge. Härlig dag. Mycket segling. Från soluppgång till solnedgång. Och låter som om han har stannat. Solen är på väg ner och det är klart att vi inte kommer att hinna in innan mörkrets inbrott. Men vi kör på oss. Kantlampan är uppe eller? Ja. Ser han röda bojen där nu? Röd boj. Vadå? Den blinkar ju rött. Alltså, det är ju fyra det. Den här är en fyr. Tänkte varför du gick på den här sidan. Vi ser fyren vid Sable d'Olonnes hamninlopp. Det känns riktigt mäktigt. Skönt att ha lite hjälp av månen. Skönt att få den i plytet då. Då har vi kommit in här, på väg in till hamnen i Sable d'Olonne. Det blir lågvatten. Det ser mysigt ut. Hur går det? Nu kör jag. Ja. Mörkt. Det går fint. Mörkernavigering. Så där då, kommit in i hamnen och så har vi lurat ut var gästplatserna är. Då ska vi bara fixa till lite här. Så där, då var vi tillagda här. Det var bra. Det var lite lurigt att hitta platserna här. Det var inte så uppmärkt. Vi får se om det är gästplatser. Det ordnar sig. Tack för att ni tittade och ha det så fint.